nu, så att nu ska vi sätta fint med att vinna. Här då. Oj! Ja, det är 1-0 för Sverige. Vilken smakstart. Första målet i turneringen för Jakob Josefsson. Skapar lite mer tempo. Passning av Adam Larsson. Oliver Ekman Larsson! Den, ja. Och vi har 2-0 för Sverige. Han har gjort 2 poäng idag, Leksandsspelaren. Till och med mål. Silverberg. Hjälp honom nu då. Puck igen mot Rödin. Ja, yes! Det är bara snyggt. Ja, det är ett mycket bra byte. Vi har 3-0 för Sverige. Pallestrang. Hartel. Se upp för Wolf, 27an i slottet. Pallestrang. Bra skott. 2-1. 2-1. Heinrich, senaste målskytten. Ska det bli 3-3? Det är 3-3! Luleåspelaren Komarek har kvitterat. Österrike spelar sensationellt bra. Titta här då. Kan det bli ett friläge för Sverige? Sätt den nu då, Rödin. Sätt den nu! Jajamensan! Härligt! 4-3! Adam Larsson, vilken jäkla lirare. Härligt! Det är han som spelar fram till målskytten. Tvåmålsskytt. Förlänger mot Kryger. Ekholm. Nu skjuter han. Åh, det är mål! Snyggt! Peter Andersson till Pettersson. Och vi har 6-3. André Pettersson, målskytt. Sverige kommer att vinna till slut. Lander. 40 sekunder kvar av matchen. Oliver Ekman Larsson skjuter. Vi sa ju det. Då kommer det. Mycket bra.